Premien det är en jätteviktig komponent när det kommer till optioner. Det är den du betalar eller det är den du får om du utfärdar. Det är den som styr vad din avkastning kommer att bli. Köper du till en premie på 5 kronor och sen säljer vidare din option till en premie på 10 kronor. Ja, då har du ju dubblat pengarna. Så premien, den är verkligen jättecentral. Och det är alltså viktigt att förstå då, vad är det som påverkar premien? Och det är det vi ska ta reda ut i det här klippet. Vi börjar med att lämna över ordet till mig och Thomas hos Nasdaq. Men du Thomas, när det kommer till optioner så mm. pratar man om den här premien. Det är mm. där man betalar, och man köper, och det är där man får och Exakt. man den kan man ju ibland också bryta ner och prata om tidsvärde och realvärde. Exakt. Precis. Ska vi inte bara reda ut dem? Ja, nej, men det är jättebra. Eh, tidsvärde och realvärde är de två komponenterna som utgör premien, det vill säga priset. Och, eh, om vi ska ta och belysa det, tycker jag att vi tar ett konkret exempel. Vi tar en köpoption. Säg att aktien står i 100 kronor. Om du har köpt en köpoption med lösenpriset 95 och aktien står i 100, då har du ett realt värde på 5 kronor. –i optionen. Just det. Den, är du... money, va? Ja, den är så kallad Indemoney, va? Ja, och då har ett realt värde. För Du har ju rättigheten att köpa aktien för 95 kronor. Det är en reell fördel. om man tänker så. Men förmodligen så kostar inte optionen bara 5 kronor. Utan Den kostar kanske 8 kronor. Säger vi. Och då utgör de här tre extra kronorna, alltså 8 minus 5, 3 kronor. Det utgör alltså ett tidsvärde. som man säger. Så det kanske är typ tre månader kvar innan det är förfall. Ja, och precis. Ju längre tid vi har kvar till förfall desto högre är det här tidsvärdet. Och det är ganska naturligt, egentligen. Det är precis som ett busskort eller gymkort. Har eller du som löper ett år, så det är det dyrare än det som löper en vecka eller en månad. Ja. Det är samma sak med optioner. För då är alltså sannolikheten eller risken hur man nu vill uttrycka det, större att den här optionen kan få ett realt värde. Ja. Så, att, så i vårt exempel med 8 kronor, då, mm. då är det ungefär tre månader kvar. Om den istället hade varit fyra månader, så hade det kanske varit 9 eller 10 kronor. Precis. Mm. Men vad händer då om aktien nu står i 100 och jag vill köpa en option för 105? Mm. Den har inget realvärde, mm. eller? Nej, men Precis. Den kanske kostar 3 kronor. Den mm. har bara tidsvärde. Då köper en out of the money-option. Och Det här tidsvärdet, mm. det är vad man betalar när man initierar positionen. Mm. Sen då, längs med vägen... För Ju mm. närmare vi kommer det här själva förfallet mm. vad händer då liksom med de här två parametrarna? Nej, men det sker något som heter tidsvärdeserosion. Ja. Så det rinner ut lite tid ur en innehavd option, eller en option generellt varje dag, varje dag helt enkelt. Så att, är det så att det är 30 dagar kvar så är det en del som går nu, en tjugoniondel i morgon och så vidare. Ah, just det. Så den här premien kommer med andra ord att krympa lite mm. om aktien står helt still. Precis. Om jag nu har köpt en köpoption, ja, då hoppas jag att den ska stiga. Ja. Så att Förhoppningsvis så kommer ju den stiga mer än vad det kostat mig i tidsvärde. Just det. Men det är bara bra att veta det. Att du betalar ju alltså för skillnaden mellan lösenkurs och vad aktien står i. Mm. Den kan ju ha ett realt värde eller inte. Ha ett realt värde. Mm, ha Ju längre bort, ju mer premie betalar du och ju mindre premie kommer det vara kvar ju mer tiden går. så att säga. Mm. Och När vi pratar om de här sakerna, då man också börjar inse att man kan kombinera en massa olika optioner på olika sätt. Din strategi kanske är snarare att eh, du ska dra fördel av den här tidsvärdeserosionen mm. snarare än riktning och sådana saker. Man börjar tänka de banorna. Det är, det är lite mer avancerad nivå, men, men det finns såna ja. aspekter också. Men det viktigaste man ska ta med sig är att om du köper en option och det bara står stilla, som du inne på, så kommer det packa ihop lite grann värdet ja. om det inte går upp. Men går det upp mycket så det blir det en väldigt fin avkastning. Men man har tiden som jobbar emot sig. Men om man då är den där utfärdaren, ja, det är då jag... man kan få nytta av tiden. Precis. För allt du kan tjäna är premien, och du vill ju så att du ska få att behålla hela mm. den. Exakt. Så Ju mer tiden går, ju bättre. Egentligen. Mm. Premien den är som sagt jätteviktig att greppa. Och den består av två komponenter. Det var Realvärdet och det var tidsvärdet. Börjar vi med realvärdet, så är det... alltså lösenkursen i förhållande till aktiekursen. För köpoptioner, när lösenkursen är 90 kronor och aktiepriset är 100, då är alltså köpoptionen in the money. Du har ju rättigheten att köpa en aktie för 90 kronor, men på marknaden så handlas den här aktien i 100 kronor. Om nu istället då lösenkursen är 110 och aktien handlas i 100 ja men då vore det ju inte så fördelaktigt att köpa aktien via optionen. Då är den out of the money. Sen om vi märker att aktien skulle gå upp, ja då kommer ju även kanske 100 och 110 nivån att så småningom hamna in the money. Det är realvärdet. På säljoptionen då märker vi att det blir liksom bara tvärtom. Om du har rättigheten att sälja din aktie för 110 kronor, men aktiepriset är 100, ja då är den in the money. Då har den ett realt värde, i det här fallet på 10 kronor. Medan om du har rättigheten att sälja din aktie på 90 kronor, fast du vet att aktien handlas ju i 100 kronor, då är optionen out of the money. Den har noll i realvärde. Så Det är alltså skillnaden mellan lösenkurs och vad aktien handlas på marknaden. Tidsvärdet till sin tur. Det var ju det som var fram tills förfall. Ju längre bort det är till förfall, ju mer tidsvärde har optionen. Och sen då Ju närmare tiden går då kommer det ätas upp mer av det här tidsvärdet. Från start, om det är ett halvår kvar, då får du betala ganska mycket i tidsvärde. Och sen försvinner det lite varje dag. Så den som köper optioner förlorar alltså lite av premien varje dag fram tills förfall. Medan den då som utfärdar, du som får in en premie, du hoppas ju att optionen ska förfalla. Då tjänar du alltså lite varje dag fram tills förfall. Och på slutdagen då kommer det alltid vara noll i tidsvärde. För nu förfaller optionen och man måste agera. Ska jag låta den gå till lösen eller ska den förfalla? Så det är premien. Ska man bryta ner det ännu mer tydligt, då har vi liksom premien här. Den består av ett realvärde och ett tidsvärde. Sen var vi inte riktigt inne på det, men det är bara bra att ha det lite med sig. Vi har ett underliggande pris och vi har ett lösenpris. Det var ju det som gjorde realvärdet. Lösenpriset, det är ju alltid fast. Det vet du när du köper optionen. Sen kommer det underliggande priset att röra sig. Det är därför jag har gjort den lite större här. För det är den som rör sig och det är den som påverkar då hur realvärdet förändras. Sen i tidsvärdet har du tre komponenter. Det är tid till förfall. Den kan vi inte göra så mycket med, mer än att för varje dag som går kommer en del av tidsvärdet att gröpas ur. Sen är faktiskt den riskfria räntan en komponent i tidsvärdet. Nu har jag gjort en väldigt liten här och det är för att den påverkar egentligen prissättningen på optionen ganska lite. För det första är räntan jättelåg idag, men även om den skulle bli högre så påverkar den, men inte jätte, jättemycket. Så det är en, en komponent man kanske inte behöver lägga mest tid på. Sen är volatiliteten en väldigt viktig komponent. Ju mer volatil en aktie är, ju högre premie kommer den ha. Om volatiliteten krymper, ja då kommer också premien att krympa. Så volatiliteten påverkar tidsvärdet och i sin tur premien jättemycket. Går volan upp, ja då går premien upp. Går volan ner, ja då går premien ner. Det här får ses som en introduktion till premien. Vilka komponenter är det som påverkar premien? Studera det här på egen hand. För det är ju Helt essentiellt att man förstår vad är det jag betalar för en option och vad är det som påverkar priset längs med själva löptiden. Det är jättestor vikt för det är det som är din avkastning i slutändan om du faktiskt tjänar eller förlorar pengar. Grunderna i optioner. I nästa klipp då kommer vi prata lite om hur du praktiskt handlar hos Nordnet. Vad behöver du ha på plats och hur kommer det se ut? Missa inte det.